Välkommen tillbaka. Det är jag som heter Nick Agrian. Jag ska gå igenom tillsammans med uppgifterna. Jag ska gå igenom ekvationer och omskri omskrivning av formler. Det är under avsnittet repetition av algebra och funktioner i Matematik 5000 kapitel 1. I en bok läser jag helt enkelt hur definierad, definierade de ekohon. Så här, En ekohon är ett matematiskt påstående. Det betyder att det är en hel mening om man ser så. Om man tänker på språk, äh, engelska eller svenska, så en en är en hel mening. Det är motsatsen till eller. Det är skillnaden mellan äh, uttryck där det finns ingen helmening, i matematisk språk då, eh, som innehåller en likhet. Det är jätteviktigt att det skulle finnas en likhet. En ekohund beskriver ett samband och innehåller ofta en, en eller flera obekanta variabler. Ekvationens lösning är de variabelvärden för vilka sambandet är uppfyllt. Det vill säga de tal som gör att den vänstra ledet Vl kallas V oftast, är lika med det högra ledet. Eller Hl. Man säger att en lösning satisfierar ekvationen då. Om det är inte det, då är inte det lösningen. Så Till exempel de har nämnt likheten 2x-5 är lika med 9 är en ekvation med obekant x. Ekvationens lösning är x är lika med 7. Varför det? Därför om man sätter in 7 2 i x där, 2 gånger 7 är 14 minus 9 är Minus 5 är 9. Däremot, om du har två bekanta, sådär, så x plus y är lika med 10. är en ekvation som innehåller två bekanta. Då. Om du har en ekvation så, det är oändligt många lösningar. Du har oändligt många lösningar. Och Det här en linje till exempel, ni kommer att gå igenom linjer linjära funktionen snart, Eller. Ah, linjer och funktioner. Så kommer ni se att det finns oändligt punkter i en linje. Eh, jo, ska vi gå vidare? Formell däremot, den är nästan samma som ekohon, Skillnaden bara är där, att sambandet mellan variabel, Det finns speciellt, ekohon kan vara vilken variabel som helst. Men en formell använder man det för en speciell and, ändamål, om man säger så. Till exempel de har nämnt här arean för en triangel, a är lika med b multiplicerat med h dividerat med med Och Det är speciellt bara för, arjen, för att räkna ut arean av en triangel. Det är den som skildrar den mellan eh, ekvation och formell, men i princip de är nästan, ja, för att räkna, räkna dem, det är nästan i princip lika som att räkna en ekvation. Eh, då vi löser ut en variabel ur en formell använder vi samma metoder som vid ekvationslösning, om ni ser den sista meningen där. Eh, till exempel då, ser säger så här att jag ska räkna ut istället h eller ja, h vill jag vara ensam. Så vill jag, jag vill bli av med två och B. Så multiplicerar jag med två, som vi brukar göra med kohun Så har jag två. Det är jätteviktigt också när man löser, en, löser ut en formel, är att om ni ser A som en stor bokstav, det ska vara en stor bokstav. Ni ska inte omvandla den till en min, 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 min liten bokstav. Dividerat med B, dividerat med B. Så ni ser bara att det är h. Och det de berättar då. Varför måste ni lära er den här? Därför att i framtiden, när ni löser sådana komplicerade eh, uppgifter och sen vill de bara att ni ska lösa ut, eh, ni ska lösa en variabel som är inuti eh, många eh, algebraiska uttryck, det är bättre att lösa ut den där variabeln innan man sätter in värde Därför annars det blir det jättekrångligt att ta hand om alla tal som kommer att finnas i en komplicerad formel. Så det är en, ett verktyg som ni kommer att lära lösa ut uh, variabel i en formel innan man sätter in värden. Okay. så vi fortsätter här är två ekvationer, de finns också i er bok, men jag löser dem ändå. Så 5 i är lika med 2 multiplicerat med i minus 3 parentes. Som ni har lärt er tidigare, så om ni har en parentes så måste man multiplicera in. Så 2 multiplicerat med i är 2i. Och sen 2 multiplicerat med negativ 3 är negativ 6. Och ni har lärt er förut att man, ni ska flytta er det minsta, så 2 är det minsta just nu. Så vi har motsatsen till positiv 2i är negativt 2i. Så att den här blir noll. Så har vi 3i är lika med negativ 6. Dividerar vi det med 3. Så har vi i är lika med. Den här blir 1, Negativ 2. Ni kan hela tiden eh, Prova om vänster led säger vissa 5 multiplicerar negativ 2. Vi har negativ 10. Sen vi har höger led där. Vi har 2 multiplicerar med negativ 2. Multiplicerat med en subterrerad med 3. Lika med 2 multiplicerar med negativ 5. Så att den här är negativ 10. Om BL är lika med HL, då har vi fått rätt lösning till ekvationen. Och jag gör inte ofta den här, så, men ni måste förstå att man kan göra, man kan, ah, boka av check på engelska eh, om man har gjort eh, rätt då. Okej, okay, B. X skriver vi av. Om en 2 multiplicerar med 2x eller negativ 2 multiplicerar med 2x är negativ 4x. Och Sen negativ 2 multiplicerar med negativ 3 är positiv 6, är lika med 18. Så har vi negativ x, om alltså subtrahera med 4x så har vi negativ 3x. Men vi har negativ 6 där, vi behöver inte det, negativ 6 är lika med 12. Sen dividerar vi med negativ 3. Dividerar vi med negativ 3. Så har vi x är lika med negativ 4. Om du gör det nu så har vi högerled, eller vänsterled är eh, negativ 4 den med 2 multiplicerar det med 2 multiplicerar det igen med negativ 4 Subtraherar med 3. Så får vi negativ 4. Subtraherar de med 2. Det här är negativ 8. Och sen negativ 3. Vad blir det? Negativ 11. Negativ 8. Negativ -11, 11. Så har vi negativ 4 och då blir det positiv 22 och det blir det 18. Så har vi fått rätt då. Rätt lösning som är x är lika med negativ 4. Eh, Löset i y ur sambandet 12x-4y minus 4y plus 8 är lika med 0. Det vill säga jag vill ha bara y i vänsterled. Ah, det spelar ingen roll om det är högerled. Men det viktigaste är att jag vill ha bara en ensam, inget annat. Ibland så min hjärna svårt att ta hand om negativa. Så jag ska göra negativ 4 i till positiv. Så flyttar jag istället den till andra led. Så har jag 4 i nu, jag lika med 12x plus 8 Ser ni att jag har fyra där som jag vill inte ha, så dividerar jag där med fyra, fyra, fyra. Så har jag tre x, jag där är det med två, är lika med y. Så jag har löst ut y redan. Som ni ser, det sättet att lösa ut y, eller en variabel, det är det exakt lika som att uh, lösa en ekvation. Här är det sista exemplet, nu då lite problemlösning. Summan av tre på varandra följande tal är, x, är 36, vilka är talen? Det enklaste sättet är att ni vet att det första talen och det andra och där är man med ett och den tredje och där är man med två. Det sa, till exempel, vi har två, tre, 4, om det här är 2, 2 plus 1 är 3, 2 plus 2 är 4. Jag, ser, jag säger inte att det är de talen vi har, men bara för att illustrera. så är Lika med 36. Eh, så har vi 1, 2, 3, så vi har 3x plus 3 är lika med 36. Vi subtraherar 3 till båda led, så har vi 3x är lika med 33. Så har vi x är lika med... Äh, det är därmed 3, förlåt, det är därmed 3, elva. Det vill säga vi har 11, 12, 13. Det är vårt tal. Det finns ett annat sätt att göra, till exempel jag bestämmer att min mellan, mellan, är x. Så det måste vara den första är. Den. Alltså en mindre och min andra är en större. Jag är lika med 36 fortfarande. Så har jag 1, 2, 3. x med 36. Den här, de tar varandra den. Så har jag dividerat med 3. Dividerat med 3. Så har jag x är lika med 12. Det vill säga, när mitten är 12, så har jag 11 och då blir det tretton. Det är också okej okay att ta den sista som är x. Det vill säga, den före är en mindre och den första talen är två mindre än den sista. Det är också okej. Okay. Så har vi ett, två, tre, 36 Subtrera det med 3 med negativ 2 och negativ 3 är lika med 36. Är lika med? Negativ 3 är lika med 36 då. Nej, förlåt. 3x ska det vara där. Förlåt. För 3x ska det vara. 3x. Oj, det blev lite annat nu. Ja, ah, Det får vara. Plus 3 där. Plus 3 där. Så har vi 3x är lika med 39. Dividerar det med 3, 3 fortfarande. Så den här är 1x är lika med 13. Det vill säga den högsta är 13 och sen i mitten fortfarande 12. Det finns olika sätt. Det här är metod 1, metod 2 och metod 3. I en bok så gick de igenom metod två metoder, men det kan man göra med tre metoder. Det beror på hur krångligt man vill göra. Eller, de är, inte li de är likadana. Det är inte krångligare än andra, om man säger så. Men man tänker annorlunda ibland som person. Så jag har lagt alla möjliga sätt att räkna. Och det nästa går jag igenom alla uppgifterna.